Allihopa och välkommen till en ny video på kanalen. Idag har jag tänkt att fortsätta på Emerald-serien. Och ja, ni verkar gilla det. Jag har fått många bra kommentarer, många tips. Så det här kommer nog fortsätta ett tag. Så sist hjälpte de att få bort skurkarna, tror jag. Jag ska kolla om de är kvar. Japp, vi fick bort skurkarna. Och jag har för mig att det finns inget gym här. Så, vi drar hit upp. För eftersom att vi nu har fått bort skurkarna borde inte de här vara här. Och då kommer han. Okidoki. Professor Birch. Oh, Cervix. Imagine seeing you here. And where might my May be? Oh, I see. You two are running separately. Well, that's fine. Oh, yes. I heard that your Pokénav had a mechanic. Nej, inte mechanical. Match call system installed. Well then, I should register you in my Pokénav as well. That way, even when we're apart, I can rate your Pokédex anytime. Yay! Det är väl här uppe man träffar mig, eller? Oh shit, nu kommer lite training bats här. Ja, vi kör med Aron först. För han är för jobbig att levla. Let's go! 4 Pokémons. De här borde bli ganska lätta för Aron. Kör Rocktomb och Lichy kanske. Ja, det blir nog bra. Yes, träffa med Lichy. Och yes, Aron träffar med Rocktomb. Det borde vara en one shot. Oj. Nej just det är ground som är effektiv mot electric. Jag blandar ihop det lite där. Oj då. Ja. Okej. Vi gör... Åh, jag har ju mudslap ju. B. Den på den. Och kör absorb på den. Nice. Vad gör den där? Ja, jag har ingen aning. Hoppas det där skadar en del. Oj. De här var lite kluriga. Rocktomb funkar bättre. Så den på den. Och vi kan ta stanspår, men vi tar absorb för den skadar. Nice. Come on. Okej, hälften på den ena. Nu borde Minun vara död. Nice! Shroomish level 16, det är gött. Megatrain! Var det inte det jag pratade om i typ förra avsnittet eller något? Vi tar lätt bort... Nej, vi måste ta bort absorb. Nice, absorb, Megatrain. Gött. Vad kommer för Pokémon nu då? Aha, de har bara såna grejer. Nej, hila sig. Du skojar. Jag testar Mega Drain nu. Den borde ju ta mer än absorb i alla fall. Eller den måste ta mer än absorb. Jag ska testa Headbutt och Mega Drain då. Jävla Helping Hand, vad gör den för någonting? Är det den för att attackera före mig eller är det något annat? Jag vet faktiskt inte. Åh, lite mer än absorb skadar mig, men den är inget bra mot de här. Wow! Headbutt. Shit. Aron har fått ner på 2 Pokémon, Shroomish har inte fått ner någon än.
Oh my god. Fast nu borde hon vara död om Aron träffar. Om man inte blir paralyserad. Oh, yes. Gött, Aron. En kvar. En minun. Så. Headbutt. Megadrain. Det blir bra. Nej, snälla inte. Åh oh, nej, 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 oh, nej, oh, nej, nej, det var inte bra. Vi kör lead-sidan. Okej, okay, det där var ganska lugnt. Growl är sämst. Alltså det här kommer inte upp hela episoden om vi ska fortsätta så här. Ja men snälla någon alltså. Du, are you kidding me? Men skojar du? Oh, tack. Aron kan jag lita på i alla fall. Men dig, Shroomers, alltså. Tre gånger idag nu. Ja, men du skojar! Fyra! Herregud. Okej, men en Rocktom borde inte göra det. För det är såklart så äter han ett Oranberry. Eller hon. Nu måste du träffa. Tack! Oh my god. Åh, critical hit. Okej, men nu borde Litsi hila. Och det tog inte tillräckligt. Nej. Då kör vi headbutt och ja, vi behöver ingen mer. Snälla, missa inte. Åh, tack. Äntligen. Åh, oh, det var 17. Iron defense. Nah. Nej. Ingen iron defense här. Åh, oh, det var 17 på Shroomers med. Alltså det här blir ju dream team ju. Gött. Då drar vi vidare mot. Eller så vill de ha mitt nummer. Det vill inte jag, men de tvingar mig. Okej, men nu fortsätter vi mot route 119 var det va? Jag ska bara kolla vart vi är. Pokenav, Hoenn map. 110, vart är 103, 118, där är 119. Så om vi fortsätter rakt fram borde vi komma till, oh, Mauville! Mauville, Mauville. Så vi är ganska nära. Vilket är bra. Här är väl hon mig va? Vi kanske ska byta Pokémon vi har fram nu. För vi vill inte rebla upp dem alldeles för mycket. Så vi kör Whismur och Mudkip. För de är lägst level just nu. Och jag är så glad över att vi kunde byta namn på Mudkip i förra episoden. För jag vill inte vad jag tänkte när jag döpte han till Mr. Hej egentligen alltså. Ooh. Nu är frågan alltså. För jag hade tänkt att skaffa en Tropius. Och den är ju gräs och flying. Betyder det att jag kan göra mig av med Shroomish och en fly, båda flying typesen? För i så fall skulle man ju få plats med en electric i teamet liksom. Men jag antar att vi kan fånga en sen ändå. Så jag menar, nej. Jaha, okej. Okay. Ja, vi ska ju ändå liksom levla. Det är väl dumt att gå miste om ett levlingstillfälle. Ja, och nu råkar det ju trycka dem, men jaha. Just det, nu ska vi möta henne, ja. Vi har ingen eld på. Men ja, vi har flying, så det borde gå mot Trico. Hur många Pokémon har hon nu? Hon har 4 typ. 3 bara. Skojar du eller? Level 18 Pokémon. Alltså jag levelar ju alldeles för långsamt känner jag. What? Oh shit. Jag kan ju inte ta ut Aran för den där har ju Water Gun.
Vi vill köra Wingull mot Wingull. Oh shit, level 18. Hur ska jag göra det här för att köra Supersonic? Det där är bra. Come on, missa då! Yes! Yes, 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 yes. Wing attack. Oh, okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej. Okay. Nej, vadå snabbt? Åh. Oh. One shot. Ej, vi kan ju göra detta. Vänta, har hon healing? Snälla säg att hon inte har healing. Yes! Okej, okay, nice, nice, nice. En nere. Det där borde ha ganska mycket XP också för Wingull. Ja, precis. Va? Det var inte alls mycket. Nej, vad stod det? Vad stod det? Slugma. Ja, men det är ju fett bra att vi har den här då. Watergun. Det där borde göra ganska mycket. Hur har hon fått en slugma? Jag vill också en slugma. Eller nej, det vill jag inte. Jag vill ha en annan bättre. Okej, men här kan vi ta Aron i alla fall. Mudslap. Oh! Det är supertyp. Nej. Okej, men. En mudslap till. Kom igen då. Aron, I believe in you. Oh my god. Jag believade i dig. Åh, fel då. Nice. Bra, Aron. 300. Growvile. Har hennes redan utvecklats? Du skojar. Vilken level utvecklas på 18 eller? Den här är level 20 eller något då. Oh my god. Det här spelar om. Oh, den där ser så cool ut. Den där ser så cool ut. Jag ångrar mig nästan att jag valde Mudkip alltså. Oh my god. Talio! Nej, Taylor menar jag. Wow! Wow, wow, wow. Min lilla fågel tog ut din dinosaurie. Wow! 600 XP. Tackar. Jag räckade dig mig. Räckade dig. Oh, nice. Åh, aj, det finner, det är ju bra ju. Jag bara, vad har jag fått för lam maskin nu då? Och sen bara, åh. Hon har cykel. Alltså, hon är så mycket för... Nej. Men jag antar att liksom, vi har ju 6 stycken i laget. Så, technically så är vi ju bättre än henne, för vi har fler. Oh my god, nej. Jag vill bara komma till Mauville City. Eller vad heter det? B. Eller X då. Ja, men skojar du? Howl. Ja, men det gör inget. Om vi bara kan springa iväg nu. Spring! Men åh! Spring in till staden! Ja. Yes, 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 yes. I made it. Oh my god, ja. Och vad han för crazy haircut, han åt vänster. Shit. Jag vill gå till hans frisör. Alltså. Oh, jag ryser hela kroppen för det är så skönt att heal upp sina Pokémons. Ja, det är typ så där vi ska ha det. Wow. Det här ser ut att vara en cykelshop. Och jag vill verkligen ha en cykel. Är det det jag ska snacka med? Your running shoes. Det är... Bla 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 bla. Come on! Man ska ha acrobike. Nej! Ja. Bajs. Tog jag fel?
Jag trycker för fort alltså. Nej, inte där. Vart är vimet då? Här är vimet. Åh, det är Wall-E! Yo, man. Okej. Hej på dig, hej på dig. Cevix, vill jag ha... Okej! Vänta, han har typ bara ralts, eller? Han har grönt hår och det matchar hans byxor. Nice. Han är ju levlat ralts ganska bra i alla fall. Men det borde inte vara någon match för Mudkip. Eller? Nej, det borde inte vara någon match. Aj, min hals är lite ont. Nice. Free XP. Och pengar. Tack, tack. Jag snodde precis pengar från en litet barn. Ja. Tack. Men nej. Jag är arg. Ja, hej då. Får jag gå och göra... Men gud! Ja. Så, tack. Okej. Nu ska vi till det här... Nej. Vilket hus var det? Som man fick... Här var det, va? Här ska man få Rock Smash. Japp, det är här. Japp, det är här. Det är här. Gött. Nice. Då har vi det. Och där är en pokéboll som jag vill ha. X-speed. Okej. Och finns det något mer här uppe kanske? Åh, det här är den routen. Okej, jag vet vilken route det är. Hit ska vi inte än, känns det som. Eller vi ska ju det, men alltså. Ja. Är detta electric type i? Vi måste läsa här. Oh shit. Så. Watson... Vad stod det? Japp. Elektriskt. Så! Aron borde bli bra här. Aron, Whismur och Shroomish. Oj, shit. Oh shit. In på den här igen. Tack. Sånt kan hända, guys. Okej. Okay. Vi ska in här. Jag håller på med. Okej. Okay. Let's go. Jag måste trycka ner golvet. Okej. Okay. Come on. De kan inte ha så starka Pokémon. 20 kanske. Ja, precis. Men Meditite är väl inte... Electric? Eller nej, jag har ingen aning. Flying ska vara bra mot den i alla fall, men vi kör väl Aprona. Det där borde inte skada ett skit. Nej, just det. Han är väl delvis metall, eller? Då är det kanske inte så jättebra. Men Uproar... Skadar det båda? Nej, eller? Nej, det gör det inte. Okej, men Rock Tom då? Det borde skada en del. Come on. Kom igen då. Rock Tom, okej. Nej, oh my god. Nej. Så nära. Det där skadar en del. En till Uproar borde få ner till typ ett liv. Men där, de här snubbarna har väl inte... Oh shit. Oh shit.
Taylor. Nej. Oh my god. Bra. Och Taylor kör en wing attack och då borde Meditite vara död. De har inte mer. Oh my god. Så mycket Pokémon. Wing attack då. Åh, oh, Taylor var körd. Ah. Det var inget. Nu Meditite körd. Vi kommer sända. Bring it on. En till, okej. Okay. Ta bara ut... Nej, okej. Okay. Ta bara ut Voltorb så borde det vara lugnt. Han kommer bara fortsätta köra charge. Oj, shit, jag slår till min mic. Okej. Okay. One shot! Nej. Oh my god. Aron, men sluta missa då, Aron! Vad ska vi göra? Vi kör headbutt då. Detect. Det där var inget bra. Oh shit. Okej. Okay. Nej! Åh oh, nej! Vem ska vi ta då? Åh oh, nej! Shit! Så den här snubben har Mudslap i alla fall. Mudkip. Åh nej. Nej. Oh my god, vi kommer förlora mot första tränarna. Du skojar väl? Men den här då? Kanske kan göra något. Men ish. Okej, det där är lugnt. Oh my god, vi kommer så inte klara detta. Ja, kör med Mudslap igen då. Okej, det där sänker väl defense va? Ja. Oh nej, det här går inte bra. Leech-Chi träffade, det är bra i alla fall. Mudslap träffade. Den är under hälften av liv. Två Mudslaps till borde ju ta ut Voltorb. Och då är det väl ganska lugnt. Nej, det är inte, för Meditite kan av någon anledning lära sig Thunder Punch. Som jag inte visste om. Okej, det där är lugnt, för det där skadar ingenting. Men det höjer hans... Ja, han charger power. Åh nej. Okej, det där gör inget. Ingen fara. Alltså jag är så himla... Oh yes! Yes! Shroomish ability. Slå till. Oh, 16 mudkip. Nice. Mudslap. Vi kommer ta det. Det här är sista. Och vi har Wingull i baksätet med. Eller vad säger man? I bagaget, säger man. Okej, det där skulle du inte ha gjort, för nu är du död. Hej då. Va? Ja, men det är lugnt, för jag har ju Mudkip med. Nice! Oh my god, ja. Jag behöver träna upp mina Pokémon rejält. Men nu behöver vi inte möta dem här igen i alla fall. Och det är nice. Och let's go, level 16! Let's go. Dum-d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 um. Och vad heter utvecklingen nu? Marsh-tomp. Heter den Marsh-tomp? Marsh-tomp. Okej. Mudshot. Den är väl bra va? 55. Det är inte dåligt kan jag säga. 20 growl tar vi bort. Det är ju inte dåligt alltså.
Åh, gud, jag trodde lätt att det var level... Okej. Jag orkar inte göra detta nu, så... jag ska bara kolla en snabbis hur länge vi har spelat in. Jag är strax tillbaka. Okej, jag hatar att säga det, men vi har faktiskt spelat in i ungefär en halvtimme nu. Så, ja, jag hoppas att ni har tyckt om den här delen av Pokémon Emerald. Så jag skulle vänligen be er att ta och lämna en like och ta och prenumerera, så skulle jag bli jätteglad. Och ni kan också lämna en kommentar om lite vad som helst, eller bara typ, jag vet inte, skriv vad ni vill, så länge ni inte är dumt. Så ses vi i nästa video. Hej då.